Att ha en stark säsong brukar alltid vara en jättebra boost för din karriär, och i Allsvenskan så är det absolut inte någon större skillnad med det, eftersom det brukar leda till större uppgifter ute i Europa. Och det kan till och med leda till att man vinner priser som är Allsvenskans stora pris. Så jag tänkte att det skulle vara intressant att se var många spelare är idag som har vunnit pris tidigare på Allsvenskans stora pris. Nu ska jag klargöra en sak. Jag kommer gå mellan 2018 till 2022, eftersom det är väldigt många som har vunnit genom åren. Det här priset har givits ut sedan 2013, ska man komma ihåg. Och det är väldigt många. Jag hade en plan att ta först allihop, men det hade blivit en väldigt lång video och jag tog mig lite vatten över huvudet när jag tänkte så. Så från 2018 till 2022 tänkte jag ändå rätt vettigt, eftersom det är ändå många spelare som är aktiva till och med från 2018. Men ja, det är inte så mycket mer att säga. Gillar ni denna video så är det bara att gilla och prenumerera. Och nu ska vi ta reda på, var är de idag? Om vi börjar med 2022 så kan jag faktiskt gå igenom den här rätt så snabbt. Vi börjar med den som vann årets forward och årets bästa spelare, som var Alexander Jeremejeff. I och med att han vann skyttekungen så vann han dessa priser, och det gjorde så att han fick en fin transfer ut till Grekland, närmare bestämt Panathinaikos, där han blev utlånad till Levadiakos i grekiska högsta ligan. Han har dock inte haft den största succén där, men det är där han spelar till idag. Och nu för resten av spelarna 2022 så kan jag gå igenom de här rätt så snabbt. Årets målvakt vann Ricardo Friedrich från Kalmar FF. Årets back vann Even Hovland. Årets mittfältare Mikael Rygård. Och årets tränare vann Högmo. Alla de tillhör Häcken till den här dagen. Och det årets unga spelare vann Hugo Larsson, som tillhör Malmö FF till den här dagen. Och det är det laget han även vann priset med. För nuvarande tillhör alla de här spelarna laget de vann det här priset i, så jag tar alla de där i ett svep bara. Allsvenskans stora pris 2021 bjöd på en hel del intressanta vinnare. Vi har till exempel årets målvakt som vanns av Carl-Johan Eriksson från Mjällby AIF. Denna succésäsong gav honom en flytt till Dundee United i Skottland, där han dock blev utlånad till danska Nordsjälland, som han kommer tillhöra fram till sommaren om inget konstigt händer. Men för nu så spelar han som sagt i danska Nordsjälland. Årets back vanns av Hjalmar Ekdal efter en riktig framgångssaga i Djurgården. 2022 så hade han även en riktig framgång i Djurgården. All denna succé i Djurgården fick Burnley att öppna ögonen för honom och köpa in honom under Vincent Companys ledning. Och idag så spelar han i Burnley. Årets forward vanns av Samuel Adegbenro, som vann skytteligan för IFK Norrköping 2021. Denna fina succé gjorde honom till en stor försäljning till Kina, där han spelar idag. Årets tränare vanns av Henrik Rydström för Kalmar FF, som lyckades ta Kalmar FF från att vara ett bottengäng till ett finlirande mittengäng, och sen 2022 till och med bättre upp till att kämpa om Europaplatserna. Det fick såklart Malmö FF att bli väldigt intresserade när de själva gjorde sig av med sina tränare 2022, och idag så är Henrik Rydström tränare för Malmö FF. Årets unga spelare vanns av Veljko Birmancevic från Malmö FF. Efter att ha haft en riktigt fin 2021-säsong så hade han en tyngre 2022-säsong. Men trots det så fick han en flytt till Toulouse i Frankrike, där det dock inte har varit en jättesuccé så här långt. Men idag för tillfället så tillhör han Toulouse. Och sen såklart har vi årets mittfältare och årets mest värdefulla spelare i Mange Eriksson från Djurgården. Efter en riktigt dominant säsong så har han bara fortsatt att bygga vidare på det och blivit ett riktigt ankare för Djurgården, där han spelar till den här dagen och visar sig vara en av Allsvenskans bästa spelare. Allsvenskans stora pris 2022. Årets målvakt vanns av Oskar Jansson för Örebro SK efter en väldigt fin andra halva av säsongen speciellt. Denna säsong gav honom en flytt till IFK Norrköping, där han har varit lite fram och tillbaka prestationsmässigt ibland. Men 2023 så tillhör han fortfarande IFK Norrköping och är deras ohotade nummer ett i målet för tillfället. Årets back och årets unga spelare vanns båda av Anel Ahmedhodzic från Malmö FF. Efter en riktigt fin säsong i Malmö FF så såg till slut Bordeaux chansen att låna in honom med en option att köpa, vilket inte sen blev av med att köpa. Men efter det så gick Sheffield United in och köpte in honom istället för storpengar. Och det är just nu Sheffield United i Championship som Anel Ahmedhodzic spelar idag, där han haft en riktigt bra säsong och dessutom inte ser helt omöjligt ut att kunna gå till Premier League. Årets forward vanns av Jesper Karlsson, som bjöd på en riktig monstersäsong i IF Elfsborg. Efter denna säsong så lämnade han i sommaren till AZ Alkmaar, där han spelar idag och har
har varit ett monster för AZ Alkmaar och dessutom kan gå för väldigt stora uppgifter den kommande sommaren. Årets tränare 2020 vanns av Jon Dahl Tomasson för Malmö FF, och efter den här framgången så fortsatte han även att träna 2021 tills han till slut lämnar för Blackburn Rovers i Championship i England, där han tränar till den här dagen. Och årets mittfältare och årets mest värdefulla spelare gick till Anders Christiansen 2020 efter en riktigt stark säsong, och jag kan säga att det är lik Mange Eriksson att han har fortsatt vara stark i Allsvenskan och han är kvar i Malmö FF till den här dagen. Årets målvakt 2019 vanns av Isak Pettersson som spelade för IFK Norrköping och var fullkomligt briljant för dem i många stunder. Efter en väldigt fin säsong så lämnade han till slut Norrköping för franska Toulouse, där det dock inte riktigt stämde. Och det gjorde så att han istället lämnade för Stabæk fotboll i Norge, där han spelar idag. Årets mittfältare vanns av Anders Christiansen, som vi redan har gått igenom. Årets anfallare vanns av Nikola Djurdjic för Hammarby IF. Efter en riktigt fin säsong så fick han en stor flytt till Kina, och efter att ha spenderat några år i Kina så återvände han till slut i Allsvenskan och Degerfors, där han spelar idag. Årets tränare vanns av Kim och Tolle, och det är inte mycket mer att säga här än att de är i Djurgården till den här dagen. Årets nykomling, ska jag säga nu, är egentligen årets unga spelare. Det är bara ett annat namn här, så det är samma princip, bara ett annat namn här, bara så ni vet. Al-Hassan Yusuf vann det priset i alla fall. Och efter att ha varit ung och lovande i IFK Göteborg och haft en bra säsong så lämnar han till slut i Royal Antwerp i Belgien, där han spelar till den här dagen. Och till slut, årets försvarare och årets mest värdefulla spelare vann som Marcus Danielsson efter en briljant säsong av honom, där han ledde Djurgården till ett SM-guld, och det fick honom att lämna till Kina, men efter en stund i Kina och landslaget så återvände han till Djurgården, och det är där han spelar idag. Och till sist så har vi 2018. Årets målvakt vanns av Isak Pettersson, som jag redan har gått igenom. Årets försvarare vanns av Per Karlsson. Och jag tror inte jag behöver säga så mycket mer här än att han var AIK-lojal genom hela sin karriär. Han vann där priset i AIK och han slutade sin karriär i AIK förra säsongen. Kristoffer Olsson vann årets mittfältare för AIK 2018. Och efter AIK-tiderna så har han rört runt lite, kan man säga. Han lämnade till Krasnodar för storpengar. Efter en tid där så lämnade han för belgiska Anderlecht. Där hade det blivit lite fram och tillbaka med speltid, så det blev ett lån till Midtjylland där han spelar idag. Så idag så spelar han för Midtjylland, men han tillhör Anderlecht. Årets tränare vanns av Rickard Norling för AIK efter att ha vunnit SM-guld med dem. Han hade sen lite turbulent med AIK efter den här tiden. 2019 gjorde han ändå en bra säsong, men sen 2020 fall det ihop helt och hållet, där han till slut fick sparken. Men efter han fick sparken så blev han klar för Norrköping, och efter att ha inte riktigt fått att flyga där heller så fick han sparken där också. Och för tillfället så är han utan ett jobb. Årets nykomling, alltså årets unga spelare, vann Mohamed Tankovic från Hammarby. Och efter det här så fick han ett till och med bättre år 2019, där han hade en stark säsong där han vann poängligan bland annat. Och efter den här succén så fick han en flytt till Grekland och AEK Aten, där speltiden blev lite fram och tillbaka. Det gjorde så att han 2022 lämnade Grekland för cypriotiska Paphos FC, där han spelar idag. Det ska dock säga att hans kontrakt är på väg att rinna ut, så det är inte omöjligt att vi kommer få se honom i Allsvenskan inom en snar framtid. 2018s bästa forward och mest värdefulla spelare vanns av Paulinho, där han tillhörde BK Häcken och vann skytteligan. Efter den här tiden i BK Häcken så fick han 2020 lämna för Israel, och efter den tiden i Israel så kom han snabbt tillbaka till Sverige och Hammarby, där det inte riktigt blev någon succé. Efter det så lämnade han för sin brasilianska pojkklubb, men idag så spelar han för Anadia FC, som senast jag kollat tillhör den portugisiska tredje divisionen. Men det var alla priser som jag hade att gå igenom i den här videon. Ni får gärna kommentera om det är några spelare här som ni tyckte var lite extra intressant att höra vad de är idag, och som blir intressant att läsa. Men det var allt för denna video. Om ni gillar den så är det bara gilla och prenumerera. Om ni inte gjorde så är det bara dislike och kommentera varför ni inte gjorde, så kan ni utveckla dessa videos. Men det var allt för idag, ha det så bra. Fy fan vad dåligt. Jag har inte gjort, Janne. Tack för idag, vi ses en annan dag, hej hej.